Men då bjuder jag in dig och berätta din historia. Tack så mycket. Jaha, tack. Det är härligt. Då är jag med applåderna. Tack så mycket för en fin introduktion. Och jag tror nog du kan någonting om lokal utveckling. Det tror jag alla kan som bor någonstans. Och bara går till bussen eller parkerar sin bil eller handlar på sitt Ica. Det är, lokal utveckling är ju många olika saker. Det är ju inte en sak. Men tack så mycket för inbjudan. Roligt att komma till... Nu ska jag säga Dalsland är det. Jag lämnade Skåne i morse, så att det är lite ute på djupt vatten här med geografin. Men härligt att man kan komma så långt på en dag och få möjlighet att komma hit och se den här fina bygden. Vi har fått en fin rundvandring idag och sett några av era fina initiativ och när vi... Inte vid älven kan man inte säga, men när vi kanalen kan man säga kanske. Men verkligen, verkligen fint. Och också några av de här tomma byggnaderna har jag sett. Så det är spännande att se. Och bastun. Nu ångrar jag att vi inte var här på en tisdag istället till exempel. För då hade man hoppat i plurret. Ja, det kan man göra ändå kanske utan bastun. Men inte från skåning. Vi vill gärna basta innan vi badar. Funkar det med skånskan? Ja. Det är ju en långväga gäst och jag hoppas att ni förstår både dialekten och att jag kan bidra kanske med någonting kring vår resa som jag ska dela med er nu. Vilken kommun är detta? Bengtsfors. Bengtsfors kommun. Hur många bor där i Bengtsfors kommun? 9600. Hur många? 9,6. I hela kommunen? Ja. Och i Långed? 1400. Nej, 1400. 1400? Vi går neråt. Är det inklusive studenterna då, eller? Ja. Ja. På sommaren är det värre då. Det är fler på sommaren, ja. Vad har ni i skola här? Ja. Med sexan. Ja. Och sen är det Bengtsfors som gäller? Skolbuss? Ja. Är det närmsta, är det centralorten då? 18 kilometer. Ja, det är precis som Röstånga har till sin centralort. Men vi ligger ju, Röstånga ligger precis i ett gränsland till Eslöv och Klippan. Så många väljer ju skolor runt omkring på det sättet. Ja, vad spännande ändå. Och så har ni en butik, har ni också? Ja, två. Och handlar. Och handlaren också. Fint ju. Ja. Vi har också en bastu. Vad sa du? Hur många bor i Röstånga? Ja. Det är alltid roligt att höra lite. Jag har lite det här utvecklingsrådet. Hur är det? Är det en förening eller? Mm. En ideell förening? Mm. Som har funnits sedan 2000. För att göra Dalslångaed en bättre plats att leva och verka och besöka. Alltså över 20 år då? 23 år? Ja. Absolut. Ja, men då vet ni hur man jobbar. Jag tänker att jag kan komma hit och lära mig en del. Jag har redan flera idéer som jag ska ta med mig hem. Vi är inte rädda för att låna. Okej, okay, ja, men jag delar vår historia nu så inte hela min tid går till att göra lite omvärldsbevakning. Men det är alltid roligt att veta vad det är för... Var detta en egen kommun också tidigare? Innan reformen på 70-talet? Ja. Ja, det var väl det på kommunen på 70-talet där, ja. Precis som... Okej. Okay. Jag tänkte börja med det här flygfotot. Jag ska berätta lite om den här resan som vi har gjort. Och jag tänkte börja med att visa en liten flygfoto här. Detta är då jag bor 900 invånare är vi i vår by. Vi har också en skola. F-6 säger man väl nu för tiden, någon förskola. Men det ligger jättefint. Det ligger ungefär lite mer än en timme från Malmö. Och ni kan man säga Helsingborg kanske. Och så rakt in i skogen mellan Eslöv och Klippan ligger det. Och här ligger då en ås, Söderåsen. Så den ligger på den sydöstra sluttningen av åsen. Ligger här. Väldigt fint. Det är en nationalpark här. En av de största lövskogsområdena som finns i norra Europa, vad det nu är. Är det även Tyskland? Det vet jag inte. Men det är ett stort område här som skär in i byn. Och två stora gamla riksväg 1 och en annan väg som går igenom där.
Så, och det är ingen bruksort på det sättet, en gammal handlarort, mycket på grund av sitt läge. Vid åsens slutning så är det många handelsvägar som har gått igenom. Det är därför vi har också ett gästgivargård till exempel sedan 1600-talet för handlarna skulle kunna bo där. Så det har alltid varit ett flöde av människor igenom. En liten badsjö. Så. Röstånga är den minsta orten i Svalövs kommun. 13 000 bor där i Svalövs kommun. Röstånga är den minsta orten i Svalövs kommun. Svalövs, och vi är också den enda orten utan tågstopp. Alla de andra orterna i vår kommun har tågstopp. Det har inte vi. Svalövs kommun är också en av de minsta kommunerna i Skåne, i regionen. Men ni fattar ju själv var vi hamnar när både kommunen och regionen och staten ska fördela pengar. Då hamnar man sist på listan. Jag vet inte hur många utvecklingsmöten vi har haft med kommunala tjänstepersoner. Röstånga 2030, 2050, rita cykelkartor, du vet, man dröm fritt liksom. Ja, så drömmer man fritt. Och i bästa fall så får vi liksom ny färg på övergångsstället liksom, när det är dags att fördela pengarna liksom. Det är så det funkar liksom. Och så kanske det ska funka på den minsta orten i den minsta kommunen. Jag flyttade dit 2005, jag är från Malmö från början. Och när jag fick mitt andra barn så ville jag bo i hus. Jag jobbar inom folkbildningen i vanliga fall, studieförbund och folkhögskolor. Inte ens för 20 år sedan kunde man köpa ett hus i Malmö med den lönen, och då fick man flytta ut från stan. Och då hittade vi det här stället, så jag var helt ny där, kände ingen. Så vi flyttade dit och jag kunde då välja mellan en tvåa på Värnhem i Malmö, alltså i en förort i Malmö, eller ett stort hus här ute istället liksom. Och en ny bil och semester med hela familjen till Mallorca liksom, eller var vi nu åkte, och ändå har pengar över liksom. Så att då köpte vi ett hus där och flyttade ut. Det är en fin skola, det är ett rätt så aktivt föreningsliv, fotbollsklubb, nationalparken tillgänglig, inte bara att det är natur tillgängligt utan, eller natur, men också att den är tillgänglig och går till en liten badsjö och så. Så det var verkligen fint. Jättebra med billiga hus. Kan sådana som jobbar inom folkbildning flytta ut och jobba deltid och vara föräldrar samtidigt. Betyder också att husen ser ut så här. Det känner ni kanske också till. I Röstånga har det inte byggts ett nytt hus på 30 år. Vad kostar det att bygga ett hus? 3 miljoner kanske, 2 miljoner. Bygger man ett nytt hus idag och sätter nyckeln i dörren har man förlorat 1 miljon direkt. Banken lånar inte till det. Så det byggs inga nya hus. Idag bygger vi inte hus där det är en fin livskvalitet. Där man kan bo fint i naturen med sina barn och en liten byskola och en bäck och en nationalpark. Det har vi lämnat över till bankerna och försäkringsbolagen liksom att bestämma var vi ska bygga hus idag. Det ska marknaden få bestämma. Så det betyder också att husen står, de husen som står där står och förfaller. Det är många som köper klassiskt, så säger att det är en storbonde som köper upp ett guds. Så står där tre hus. Det är billigare att låta dem plöja ner dem än att lägga 200-300 000 på ett badrum och ett kök som folk kan flytta in. Så vi har en massa tomma hus som står och förfaller. Detta är den gamla andelsfrysen som låg mitt i byn. Och vet, butikerna lägger ner och den här, ingen äger den. Du vet, förr i tiden hade man en sån andelsfrys mitt i byn som, där man hade sitt kött. Jag vet, på 30, 40, 50, ja, upp till 80-talet. Sen skaffade alla kyl och frys hemma. Ingen behövde det gamla fryshuset som andelsföreningen upplöstes. Ingen äger huset. Det står på ofri grund. Det står på kommunens mark. Mitt i byn med en liten kärleksstig där vid Mölledammen. Liksom. Och varje gång vi går förbi det här huset till biblioteket eller till skolan så ska vi gå förbi det här tillhållet som det har blivit då, liksom, där folk, ja, hittar på en massa bus. Och man tar långa omvägar för att undvika det. Liksom. Jag har varit uppe i fullmäktige i 30 år. Det här, vad ska vi göra med det här huset? Liksom? Det kan inte bara stå där för att fula hela byn. Liksom. Ja, det är inte vårt hus. Nej, men vems huset då? Ja, det är ingens hus. Nej. Vem ser problemet? Ja, det är allas problem. Ja. Men det står på er mark. Ja, men vi har inga pengar. Nej. Får det bara stå så. Och då vet ju vi som bor där att det kan stå så i 30 år. För att det är i vår ort. Hade det varit i centralorten hade det varit borta på en vecka liksom. Men bara för att vi bor där vi bor så ska det se ut sådär och det vill ingen ta tag i det.
2007 så blev jag ordförande i föräldraföreningen på skolan. Har jag 4 ungar, då blir man automatiskt ordförande i föräldraföreningen. Du verkar fatta det här med ungar, du får bli ordförande. Ja. Samtidigt införde man skolpeng och då betyder ju det att innan har man haft ett solidariskt system. Att man säger att det ska vara skola i varje ort och det får liksom betalas gemensamt. Bort med det, nu ska alla skolor konkurrera, det ska vara skolpeng och man ska ta elever från andra. Så, olika profiler, kulturprofiler, naturprofiler och alltihopa. Det, vi har bara, den enda profilen vi har är att det är en byskola för de som bor där. Liksom. Så det är de som bor där ska bära den själv. Visade sig att skolan blöder ekonomiskt. Och inte bara det, den går liksom back, man får slå ihop klasserna och slå ihop rektorsområden. Men också att prognosen framåt är liksom att vi tappar 30 eller 40 barn de närmsta 5 åren. Det är det underlaget som tjänstepersonerna har när de ska fatta beslut. Och skolan är ju jätteviktig att behålla och också mobilisera kring. Liksom. Och för oss var det ett tacksamt ämne att mobilisera kring. För vi bara, hur kan det vara för lite barn på den här skolan? Jag fattar inte det. Flyttat från Malmö där folk cyklar runt i flera timmar liksom, och lämnar ungar på olika ställen och överfulla klasser och jag vet inte allt. Liksom. Hur kan det vara? Borde det vara för mycket barn på den här skolan? Husen kostar inget. Liten byskola, underbar natur. Husen här borde ju kosta 5 miljoner, inte 1 miljon liksom, eller en halv miljon som jag köpte mitt för. Liksom. Nej, det här måste vi liksom göra. Så det var det vi började vår mobilisering. Liksom. Inte så mycket för att, och då kan man inte vänta, eller vi kunde inte vänta till att det var uppe på den politiska dagordningen att de skulle stänga skolan. Utan man var tvungen att vara lite proaktiv. För är det uppe på dagordningen, då är beslutet taget. Det ska inte komma upp på dagordningen att stänga skolan. För försvinner skolan så försvinner fotbollsklubben. För då börjar man träna när man går i skola. Och sen så flyttar barnfamiljerna till där skolan är. Och så tappar man liksom ett underlag. Och då till sist har man en turistkuliss kvar som lever upp under nationalparkssäsongen. Liksom. Och det vill ju inte ens turisterna. De vill ju också ha en genuin by som bär sig själv och står på egna ben. Upp till kamp, vi ska rädda skolan, nu ska vi göra detta. Vi får liksom mobilisera, ringde i kyrklockorna och hade en stort möte. Röstånga fick jag lära mig också, jag är ju från Malmö då från början. Fick också lära mig lite där i början att det är ju rätt så idylliskt och fint och nationalparken och gullegull liksom. Lite Barnaby, ni vet. Vad heter det? Midsommar. Det är liksom fint och så, men det är inte långt ifrån att det är en högaffel i ryggen på grannen. Liksom. Alla är ju släkt och vänner, är starka krafter och känslor. Liksom. Så att man får liksom också lära sig att navigera. Så vi hade ett stort möte där vi fick liksom ha bordsplacering och så. Och så att hur kan vi lyfta den här bygden? Hur kan vi bygga på det fina som finns? Hur kan vi få de grejerna att samverka? Det var rätt så lite tillit mellan, vet, fotbollsklubben pratar inte med kulturföreningen. Jag var i kulturen, jag kommer från kultur från början, så vi hade en kulturförening. Gästgivargård och vandrarhemmet pratade inte och ingen pratade med kommunen. Ja, ni förstod, det var liksom lite rätt så låg tillit i de här aktörerna. Så det fick liksom börja om på nytt och säga att ja, utifrån skolan. Och skolan är tacksam för då lyfter alla blicken lite och anstränger sig lite extra. För det är något som berör alla också. Det berör nyinflyttade, folk som jobbar där, folk som har barnbarn där eller folk som har gått där när de var barn. Så det är ett tacksamt ämne att mobilisera kring. Så vi mobiliserade och så fick vi bilda en ny förening då för att kunna starta på nytt. För det var liksom ingen riktig utvecklingsförening då. Så vi startade Röstånga tillsammans. Ingen paraplyförening för oss utan en utvecklingsförening. Samtidigt som detta hände så kom det här landsbygdsprogrammet som heter LIDER. Jag vet inte om ni känner till. Det är ett landsbygdsprogram som via Jordbruksverket och EU. Det kom till Skåne för första gången i samma veva här 2007-2008. Och det hade vi lite koll på. Och då tänkte vi att ja, men vi kanske kan göra lite olika projekt i den här byn. Och då istället för att kulturföreningen gjorde sitt och fotbollsklubben gjorde sitt och kommunen gjorde sitt och så. Med olika, och näringsföretagsgruppen och så vidare. Så sa vi att ja, men kan vi inte göra ett stort projekt med flera olika ben. Till exempel cykelstigen och lite annat. Så att vi kan cykla till nationalparken. Och om vi då gör dem tillsammans så kan vi kanske anställa en projektledare som kan jobba professionellt, så kan vi bara göra det göttiga grejer, så har vi en projektledare som gör allt tråkiga och sen så kan vi göra saker. Och då gjorde vi det och cykelstigen här var till exempel en sån grej som de har försökt få till i 30 år som vi då lyckades tillsammans att göra. Det är tvärs över kommungränsen och gamla länsgränsen och 3 markägare, gamla banvallen som gick där innan. Vi hade ju tåg tidigare i Röstånga som försvann 1961.
Och vi köpte en buss, till exempel kulturbussen. Detta är en skolklass då, för skolan var ju så fattig så de kunde inte åka på utflykter till exempel. Ja, men vi köper en buss tillsammans då, så kan vi också åka på teater eller fotboll tillsammans i byn. Och där började jag ute med traktorn och gör lite för, och vi köpte en must och så hade vi massa sådana här möten då där man satt och snackade. Ja. När du säger vi, är det alltså röstången tillsammans? Exakt, vi köpte den i föreningen då. Ja. Om de här pengarna, men det var kulturbussen till exempel ett ben i det här projektet och cykelstigen och vi hade någon nätföretagsträffar och julmarknader och så vidare. Så vi sökte pengar i det här landsbygdsprogrammet för att göra de här olika projekten. Och så gjorde vi dem tillsammans med de här olika delarna då. Sökte jättemycket pengar. Jag tror inte man kan söka så mycket pengar nu. Men det är fördelen med att vara först ut. Då ska man köra på ordentligt till de upptäcker att de inte kan göra det. Så det gjorde vi. Men ni gjorde det under, det var samma projekt? Det var ett projekt med flera ben. Och vi gjorde en poäng av det också. Och vi kan väl säga att den stora lärdomen med detta här, det var ju att vi på något sätt lärde oss att samarbeta inom byn. Det var den stora lärdomen. Det är jättekul med bussen och cykelstigen, men det var inte det viktiga. Det viktiga var på något sätt att säga att om vi gör detta tillsammans, de olika föreningarna, så kan vi göra mer än vad vi kan göra var och en för sig. Fotbollsklubben kan inte ha en buss själv, eller kulturföreningen. Men om de har något tillsammans med pensionärsföreningen så kan vi ha den och få en ekonomi i det. Och den, man kan ju snacka om att man ska göra saker eller lita på varandra och bygga tillit och så vidare. Men det är ju inte förrän man gör saker som man bygger den tilliten. Man kan ju inte göra det runt ett skrivbord, utan det är ju bussen ska lagas eller vad det nu är, köras och tankas och skötas och allt annat. Så det var väldigt viktigt där. Detta gick så bra så vi blev nominerade till årets Leader landsbygdsprojekt eller Leaderprojekt 2009 kanske. Då får man åka till Stockholm. Har ni blivit nominerade kanske någon gång här? Nej, men det kan jag rekommendera. Trevlig fest i Stockholm. Träffar man andra från runt om i Sverige som träffas i Blåhallen. Och vi vann inte, men vi träffar ju många andra utvecklingsgrupper då. Och det är väldigt inspirerande, framförallt för att alla brottas med den här samma problematik. I Sverige så jobbar man med utvecklingsfrågor, då gör man det i projekt. Det är liksom det vi har för att jobba med utveckling. Så för oss var det till exempel så att vi vill jobba med de här grejerna, eller med bussen liksom. Vi organiserar oss, vi mobiliserar, vi hittar finansiering, vi kör på bussen. Halleluja! Vi blev nominerade till årets projekt. Pengarna tar slut. Bussen går sönder. De måste ha en ny generator och vinterdäck till bussen. Det finns inga projekt man kan söka till det. Liksom, för det då får man liksom trixa till det. Det här är ingen buss. Det här är en rullande mötesplats där man träffas över generationer och sparar på miljön. Jag vet inte allting. Nej, men du vet, man måste paketera det man vill göra på ett sätt så att folk kan finansiera det. Och ibland slår man knut på sig själv för att man har så lite resurser och man vill ha de resurserna till att göra någonting bra för sin bygd. Och det brottas alla med den här projektifieringen liksom av utvecklingsprocesser. Måste man mobilisera igen och hitta nya saker. Man ska vara innovativ och nytänkande hela tiden. Och det är alltid någon annan som ska bestämma vad man ska göra. Det är EU eller staten eller banken eller regionen eller kommunen eller vem det nu är som ska bestämma hur man ska göra det. Hur lång tid det får ta, hur mycket man får, vad man ska göra av pengarna på och vem man ska anställa. Och blir det fel får man ändå betala det själv. Liksom. Så att det är liksom konstigt. Och då träffade vi några andra byar som runt om som hade bildat ett bolag. Så vi bildar också ett bolag tänkte vi, så vi kan raka in pengarna till vårt utveckling, till vår utveckling. Vi vill ha egna pengar som vi vill jobba med själv, som är fria pengar. Hur kan vi få sådana pengar som vi kan bestämma vad som är viktigt att jobba med, inte någon annan? Och det är väl okej, det är ju skattepengar eller bankens pengar eller andras pengar. Det är klart att det måste vara villkorat på något sätt. Men kan vi hitta egna pengar där vi bestämmer? Så vi bildade ett bolag och då vill vi inte konkurrera med några andra bolag i bygden inom turism eller hotell och så här eller annat. Men då tänkte vi att det är ju ingen som jobbar med fastighetsutveckling. Så vi bildade ett fastighetsbolag. Och då gjorde vi i den här... Ja, just det. Men var är den bilden? Ja, jag får leta vidare. Då bildar vi ett fastighetsbolag som heter Röstånga Utvecklingsaktiebolag. Och jag tror jag har en bild här sen som heter då att den ideella föreningen tog av sitt eget kapital och bildade ett bolag. Kostade 50 000 på den tiden. Kostade väl 25 000 nu, tror jag. Och då gjorde vi det. Och då bestämde vi också att föreningen kommer alltid ha majoritet av aktierna i det här bolaget. Så makten kommer alltid finnas
i föreningen. Föreningen tillsätter en styrelse. Ändamålsparagrafen i föreningen är det som ska styra verksamheten. Sen är den ju reglerad på lite annat sätt såklart. Eftersom det är ett aktiebolag så lyder det under lagstiftning på ett annat sätt. Men det är ändå en demokrat, en transparens liksom, och demokrati det hela. Och det första huset vi då skulle köpa... Det första huset i vårt fastighetsimperium, det är det här gamla fryshuset här, så vi köpte det. Vem köpte ni det av, brukar folk fråga? Ingen som ägde det, nej, exakt. Men någon fördel ska man ha när man bor ute på landet. Så vi köpte det för 2000 kronor. Och sen så... Då? Ja, av vem då? Exakt, ja. Och vi gjorde då en, gjorde vi det till, och så har vi ju många konstnärer som bor ute hos oss i gamla skolor och lador och så. Så vad ska vi göra i det här gamla fryshuset? Ja, men vi ska göra en konsthall. Och då bjöd vi in till en då bjöd vi in folk till att investera i det här bolaget. Så vi sa att vi kommer alltid äga majoriteten, alltså 51% av aktierna kommer föreningen alltid att äga. Men de andra kan man då bjuda in folk. Så vi sålde in aktier för 500 kronor. Jag vet inte, det kanske folk som är duktiga på aktiesällskap och sånt här. Jag ska inte gå in i detaljer. I princip är det att vi har 50 000 aktier, en krona per aktie i kvotvärde. När vi då säljer dem så säljer vi en andel för 500. Alltså en aktie för en krona plus 499 i ovillkorat aktieägartillskott. Det kan vi snacka mer om sen om man är intresserad av det. Men om man äger en delägare i ett bolag så kan man skjuta till pengar i tillskott till det bolaget som man äger. Så det är inte vinst utan det är ett aktieägartillskott. Och då är det fria pengar. Till exempel om man ska göra investeringar. Här fick vi 40-50 personer som ville vara med och investera i den här. Mycket lättare än att skriva ansökan till EU om att köpa den och renovera den. Och sen så tog det såklart lång tid att renovera den. Det tog 1,5 år att renovera upp den. Och folk köpte aktier lite med jämna mellanrum så vi kunde bygga, ha nya takstolar. Och folk dök upp här. Jag som kommer från föreningslivet lärde mig jättemycket här. Detta kan man säga var vår pilot, så jag ska dröja lite i detta, för egentligen har vi bara skalat upp den här modellen sen efter. Så jag älskar vår konsthall. För det första så lärde jag mig då att vi hade varit väldigt duktiga på den sociala mobiliseringen. Alltså att folk gör saker tillsammans och ut på cykelstigen och kratta och så vidare. Och så. Så vi var duktiga på den sociala för folk med oss på den. Helt plötsligt hade vi hittat ett verktyg för en finansiell mobilisering. Och inom föreningslivet har jag länge upplevt att det är liksom en sån här, en, vad ska man säga, en eldsjälshierarki. Jag vet inte om ni känner igen liksom, men den som lägger 3 kvällar i veckan, ja, de har makten i föreningen liksom, för att de har massa tid liksom. Men du vet, och här helt plötsligt var det folk som, ja, jag kan inte lägga tid i föreningen för att jag bor här på sommaren bara, eller föräldrarna bor här, eller jag har flyttat härifrån, eller jag jobbar i Köpenhamn, eller min mor är sjuk, eller jag tränar knattar, vad som helst. Jag hinner inte lägga den tiden, men jag lägger gärna 1,000 kronor till någonting som bidrar till bygden. Och det gör jag inte till kommunen eller till fotbollsklubben, men jag gör det gärna i ett bolag som vi äger tillsammans och där vinsten återinvesteras i bygden. Då är det där, 1,000 kronor, ja okej. Okay. Så han köper 2 aktier. Och vissa var ju bara trötta på huset, vissa var intresserade av konst. Men det blev liksom ändå liksom någon form av... Tommy här till exempel, i Hängslen, han är ju ingenjör från Danmark som har flyttat ut där. Ja, yeah, hygge, han älskar liksom att bygga. Han äger alla verktyg i hela världen, har han i sitt garage. Så han tog över där. Men han också sa att ja, det här är reglerat, det är hållbart, det är på riktigt. Alltså folk tycker, vi är 100 medlemmar i föreningen. Vi är gratis medlemskap i Röstånga tillsammans, är vi 100 medlemmar, knappt. Vi är nästan 500 delägare i bolaget. Så det finns liksom att folk tycker att det är ett roligt sätt att kunna bidra till sin bygd också. Så det var nytt för mig, för att jag, mina gamla vänner i Malmö, har du blivit fastighetsdirektör där i bolaget? Vad håller ni på med där ute? Ja, men det är för er, jag vet. Men det är verkligen att man lär sig att jobba med fastigheter. Ja, så då invigde vi Sveriges minsta konsthall som var det första då. Sen så, och modellen är då att vi har ett objekt, vi bjuder in folk att investera, vi renoverar upp det och sen så hyr vi ut det. För en billig hyra såklart. För att det är det som är skillnaden med ett lokalt ägt fastighetsbolag. Vi gör inte det för pengarna. Vi gör det för att det ska vara en bra verksamhet. Så kan vi sätta hyran efter vad kommunen har för lokalstöd för kulturföreningar till exempel. Och så driver kulturföreningen verksamheten.
Så var det, och under tiden som vi gjorde detta så var den gamla tågstationen till salu. Den har varit en restaurang i 15 år när vi drog igång detta då. En riktig sån här mötesplats som man vill ha i en by. Man vill kunna cykla ner och ta en öl. Vi har haft mycket konserter. Emil Jensen som jag sa har varit här. Han har varit och spelat hos oss. Vi har haft Timbuktu, vi har haft filmfestivalkvällar, filmkvällar, fotbollskvällar, rubbet liksom. Han som drev den, hade drivit den i många år, han ville inte investera. Det var ingen handikapptoalett och personal och diskrum och inget. Ja, ni vet själv, ni har gjort ett kök här liksom. Och ville inte investera de hundra, vad det nu var, par hundratusen för att få den godkänd. Så kommunen stängde ner den till slut och sa att ja, du får inte ha restaurangen. Inget värmesystem var det. Så när vi var ute till salu, så samtidigt som vi började renovera konsthallen så låg den ute till salu i 2 år. Först 2 miljoner, 1,8 miljoner, 1,6 miljoner. Ja, gick den sommaren. Sen var det en sommar till. 1,4, 1,2. Och till sist, och då hade vi invigt konsthallen. Då var vi fulla av självförtroende. Vi bara, ja, vi lägger ett bud på 1 miljon. Ja, det går bra. Det var bra förhandlingsläge. Han sa, ja, om ni kan få ihop det. Då gick vi till banken. Sa banken, ja, det är ju jättebra, men det där fryshuset är ju inte värt något. Och det verkar inte vara så hett på marknaden heller. Men den här, ni får hosta upp 35% i eget kapital. Ja, inga problem. Vi bara skrev på. Ge oss 10 veckor. Så gick vi hem. Ja, hur mycket är det? Ja, det är ju 350 000. Kom vi på det. Ja, det är 35 000 i veckan, i 10 veckor i rad. Vi bara, ja, nu har vi kanske, ibland får vi lite tunnelseende. Samtidigt så vi satt upp en stor... Satt upp en stor barometer där mitt i korsningen liksom, att vara med och köp stationen, nu tar vi över och vi ska driva den själv och den kan inte stå tomt. Det är dumt när det står tomt, det rimmar på den dialekten där liksom, där nere. Så det kunde alla relatera till. Och här blev vi över 400 delägare i detta. Och vi fick ihop över 500 000 på den här kampanjen. Jag frågar, är det ett nytt bolag nu? Nej, vi tar alltid samma. Okay. Vi har valt att ha alltid samma. Sen har vi startat ett driftsbolag också, men det kan kanske komma till sen. Det är inte så lyckat, men det kan man lära också av. Ja, 500 000, för att vi var inte helt ärliga när folk hade kommit i mål liksom, men så ville vi inte att folk skulle sluta köpa. Så vi bara, ja, nu är det nära, nu är det bara en vecka kvar, folk, vi köper och köper, det händer ingenting. Ja, fick vi ihop 500 000 och kunde då, och det är samma sak där, kom Tommy igen med alla sina verktyg, renoverade upp den, fick han betalt denna gången, och sen så hyr vi då ut den. Och när vi då hyr ut den här restaurangen, så vi hittade ett par där som från byn, Magnus och Elin. Och när vi då ska hyra ut den här, vi är ju ovana fastighetsägare. Vad ska man ha för hyra här? Och det är skillnaden. Om det kommer en fastighetsägare från Dalsland och köper en fastighet där nere, eller från Malmö för den delen, som köper en fastighet i vår by, renoverar upp den och hyr ut den. Vad är det viktigaste då? Återbäringen. Avansen. Är inte intressant för oss. Vi går gärna med vinst, men vi går kanske hellre med 2% i vinst än 15% i vinst. För att bolaget måste vara hållbart. Men hellre 2% och att de kan anställa lokala ungdomar som jobbar där på sommaren till exempel. Eller att de kan ha öppet flera dagar i veckan. Eller att de kan anställa fler liksom. Och en bra där. Så då gjorde vi så att vi satte hyran skulle vara omsättningsbaserad. Det hade varit stängt i flera år. Så att är det mycket business, sliter de mycket på huset, betalar de mer. Är det lite business, så de får betala 10, så betalar de mindre. Så 10% av omsättningen skulle de betala på hyran. Så en omsättningsbaserad, inte vinstbaserad, utan omsättningsbaserad. Men det visade sig att det var ett jättebra koncept när man är 400 delägare. För när jag då går ner och äter veckans husmanskost och dricker en pilsner för 200 kronor, då går 20 kronor tillbaka till bygden. Då dricker man 2 öl och tar med sin granne och planerar sin 40-årsfesta och så vidare. Så redan först vi kunde helt plötsligt få en bättre ekonomi. Och inte bara det att vi kunde, första året hade vi liksom en överskott kanske på 120 000 eller 130 000 i våra egna pengar. Som vi inte skulle dela ut i vinst, utan som vi skulle återinvestera. Ja, men vi sätter in ett värmesystem så att vi kan ha öppet 12 månader istället för 8 månader om året. Ja, nästa år hade vi ett överskott på 180 000. Så när vi ska bygga en skateramp till ungdomarna till exempel eller något annat, kan vi bara köpa materialet. Vi gör det. Har vi egna pengar som vi ska ha. Så det var ett väldigt lyckat koncept. Det är min äldsta grabb där nu som fick slava i köket.
Men du vet, och då kan vi driva den här restaurangen tillsammans. Yes. Vad är reglerna med handikapp och lätt? Slapp ni det för att ni... Nej, för fan. Vi byggde om allting som det skulle. Så vi hyr ut en godkänd restaurang. Okay. Ja. Men allt det där kunde vi göra och vi hade också beräknat att vi skulle låna för att göra det klart. Men vi fick klara med egna medel. Liksom. Så att det är bra. Så det är inte bara det att vi kunde behålla restaurangen. Den går ju faktiskt bättre än någonsin för att vi äger den tillsammans. Och det är lite man får tänka liksom kring hur man ska organisera de här grejerna ibland. För att... Nu ska jag snabbt spola lite. Vi hade ju också... För vad är klockan? Jag har ingen klocka på mig. Nu är jag 27. Perfekt. Vi hade ju också en av Sveriges sämsta hyresvärdar, tror jag. Han hamnade ett eller tvåa på den här slumvärdslistan i vår by. Han bor själv i byn också. Han ägde en massa fastigheter. Och han och 2013-2014 så eskalerar, vad ska man säga, otryggheten i byn där liksom. Och det var lite stökigt, om man kan sammanfatta det så. Man kan säga så här, det är långt till sheriffen, som någon sa, av de som bodde där. Det var liksom lite för ruggigt, för då ska jag säga. Så det är många sådana möten i byn, vad ska vi göra med det här? Men det är en fastighetsägare framförallt. Och då... mobiliserar vi igen för att köpa lite fler fastigheter då. Så vi skulle egentligen köpa 6 fastigheter då av samma. Så nu har vi haft restaurangen, så vi blev liksom lite potenta, men också att vi fick liksom lite självförtroende, att vi hade satt vissa rutiner och vi kunde gå in och jobba med lite mer, kanske lite svårare sociala frågor, måste man väl säga. När jag var på arkitekturhögskolan i Köpenhamn så var det någon som frågade ja, vad är er förrättningsmodell? Vad heter det på svenska? Det heter affärsmodell. Vad är er affärsmodell i det här bolaget egentligen? Då brukar jag säga så här, ja, vår affärsmodell är att göra riktigt dåliga investeringar. Vi köper de husen som ingen annan vill ha liksom. Och som det inte är någon ekonomi för någon att ta tag i. Men om vi gör dem tillsammans och bidrar med lite, så kan vi göra någonting. Om det påverkar byn, så kan vi gå in och göra det tillsammans och överskottet kan gå tillbaks. Och detta är ett bra exempel på det, för många av de här husen var rivningsfärdiga liksom. Och då skulle egentligen köpa 6 hus. Här var inte alla lika riktigt halleluja i byn och inte heller i styrelsen. Där var vi många fighter där, för att här var det en annan problematik, en rätt så stor social problematik kring det här, kanske kring missbruk och annat liksom. Som man var tvungen att förhålla sig till. Så det var inte helt självklart att navigera i detta på ett bra sätt. Vi ville inte heller slänga ut någon, vi kan liksom inte ha en sån, ett sånt anspråk heller liksom, utan hur kan vi göra det på ett civiliserat sätt och ett bra sätt för de som bor där och som vill bo där, men samtidigt under vissa gränser liksom, så att det funkar att leva och bo där. Och så vi skulle köpa 6 fastigheter. Vi fick inte ihop tillräckligt med pengar, men vi fick ihop till vi kunde köpa 4. Han gick ner lite i pris också, så vi hade hårda förhandlingar där. Och men även banken sa ju här att banken måste jag berätta om. Ja. Jag måste dricka lite innan. En fastighetsägare. Det var en fastighetsägare som vi förhandlade med till alla de här husen. Det roliga med banken, jag ska köpa restaurangen, för jag backar lite. Men det klarar ni av innan. Tänkte jag att vi har en lokal, en av storbankerna hade vi då. Jag har tutat igenom de här EU-miljonerna liksom, i flera med vår förening liksom, och fixat och ordnat och så. Så när vi då ska köpa restaurangen, så går vi till den banken och säger att ja, nu har vi bildat det här bolaget, vi ska inte dela ut någon vinst, och vi är 400 delägare, vi har fått ihop pengar, kolla, vi har fått ihop 500 000, varför vi får villkor här liksom. Och de bara, jaha, vad är det här? Ingen vinstutdelning, 400 delägare, nej, det här kan aldrig gå bra. Fick vi jättedåliga villkor av storbanken. De bara, det här passar inte i vårt Excel-ark liksom. Jaha. Men då hade vi ju träffat några andra banker. Vi träffade ju Ekobanken och Jakobanken och andra banker som jobbar med sociala frågor då. Så vi gick till Ekobanken och de bara, 400 delägare, delar inte ut vinst. Det här kan ju aldrig gå fel. Fick jättebra villkor. Det var bara byta bank. Liksom. Man tror att ekonomi är vetenskap. Det är det ju inte.
Det är bara psykologi liksom. Det är ingen vetenskap överhuvudtaget. Det beror helt på om man förstår det man ska bedöma liksom. Så jäklart. Problemet är ju att vi behandlar det som en vetenskap. Vi tror att det är plus och minus, det är det liksom inte. Skit i det, inte ens Ekobanken sa att ja, de här husen är inte värda det, för vi fick betala rätt så mycket för dem. Han är en gammal bankman som hade dem. Så att vi fick betala ett överpris där. Och det var många som sa så här, till exempel om vi ska snacka finansiering. Ja, alltså jag betalar inte en krona till vem det nu är som äger de här, för att han har redan kostat mig, jag vet, en massa pengar i andra saker liksom. Men när ni väl har köpt det, så för banken sa så här, så kan jag tänka mig att sponsra kanske med 50 kronor. Nej, med 200 kronor, eller 50 kronor i veckan. 200 kronor i månaden i 3 år. För när man väl har köpt den, så innan den bär sig den här, så sa man, ge oss 3 år så får vi en ekonomi i de här husen. Men fram till dess så är de noll intäkt liksom. Så då fick vi 50 personer som la 200 kronor i månaden i 3 år. Så vi kunde, det låter inte så mycket, men det är nästan 400 000. Och då kan vi hålla näsan ovanför vattenytan till vi har fått en ekonomi eller hittat andra projekt och så i de här. Men banken sa också att det saknas ändå 1 miljon i borgen eller i säkerhet. Men då fick vi 20 personer som gick in med personlig borgen på 1 miljon kronor. Liksom. Och det kan man göra, liksom, men nu, även där blev vi liksom lite svettiga. För att detta var ett riktigt högriskprojekt, och det vet vi vänner och grannar, och ingen har det gott. Det är ingen rik byggd där vi bor liksom. Så att det var svettigt. Men efter ett par år så har priserna gått upp, så vi kunde lösa de personliga borgen och att husen kunde bära sig själv. Vi hade, jag ska snabbspola lite här nu för jag tror ni fattar hela modellen med det hela. Vi hade ju också tur att, ska jag säga, det borde vara någon bild från, ja det kommer kanske. Vi hade ju tur att ha 2 stora asylcenter där då. Detta var samma veva som flyktingkrisen kom då 2014-2015. Så vi hade ju 300 ungefär flyktingar som bodde i, mest från Afghanistan och Syrien framförallt. Och Katarina som jobbar uppe på boendet, hon bara, du Nils, de sitter här i 18-24 månader och rullar tummarna. Vissa av dem är död, duktiga liksom, kan vi inte hitta på något? Absolut, skicka ner dem här. Så då börjar vi med Mustafa, Abuessa och Mohammed här. Målare, snickare och golvläggare från Homs tror jag, eller Aleppo, eller blandat. Så då gjorde vi en pilot med dem, där de fick, för vi köpte även ett hus till här bakom, där vi hade ett bryggeri som skulle flytta in. Och de stod och stampade liksom, så att ja, men kan då får ni sen, får vi se om vi kan göra någonting mer då, tyckte vi skulle vara snälla liksom. De bara renoverade upp hela kåken och den lägenhet på omvåningen också som de renoverade. Och så vi kunde flytta in direkt. Och Abuessas, under tiden som han renoverade lägenheten, så fick han också uppehållstillstånd att flytta in i lägenheten som han själv hade renoverat. Och hans döttrar började på skolan liksom. Så vi fick liksom win-win hela vägen, och bryggeriet kunde flytta in. Och då gjorde vi en kurs med en folkhögskola där, där man fick lära sig under asyltiden att använda, att vet, lära sig ord som cirkelsåg och vad det nu är liksom. Och sen anställde vi Mahmoud här, anställde vi sen i 2 år för att renovera klart de här rucklen till lägenheter. Jäkla stjärna. Och han fick sen jobb som snickare såklart. Och nu har vi fortfarande folk från Afghanistan och Syrien som bor i våra lägenheter. Oh, vilket bra integrationsprojekt, kommer länsstyrelsen på besök och man blir inbjuden på konferenser och pratar om integration. Så sa han, nej men vi jobbar inte med integration. Nähä. Det är kanske det som är modellen, tyckte de. Ja, det kan det vara. Ja, men vi jobbar med lokal utveckling. Liksom. För oss spelar det ingen roll om folk bor här i 10 dagar, 10 år, 10 generationer. Då bor man i byn är man en del av byn. Och vill man vara med och göra någonting, då får man vara med. Ja, då får man bara se till så att man kan göra så att alla kan vara med. Och se till så att det är korvar som alla kan äta till exempel och så vidare. Så att, hur skapar man den? Liksom? Så bor man i byn så är man en del av byn. Liksom, och då får man liksom jobba utifrån det. Sen så tog jag med en bild från vår bygdebastu också. Ni har sagt kulturresidens här, så är det någonstans. Vi har också ett kulturresidens. Det är nämligen så nu när vi inte behöver några projekt. Har vi aldrig haft så mycket projekt nämligen. För nu vill alla göra projekt med
en. Det är ju sån konstig logik också. När man behöver projekt och är helt ny, då får man inga pengar liksom. Men nu när man har kämpat på, oh, kan inte ni vara med i det här? Jo, men då vill vi ha de här sakerna. Man ser en önskelista liksom. Ja, i bästa fall. Det låter lättare än vad det är, men ni förstår poängen liksom. Ja, då byggde vi, fick vi några konstnärer där som kom och byggde en designer med byborna och byggde en bastu på jul så att vi kan rulla runt där och basta och ha festat tillsammans. Jag tänkte avsluta med den här och sen så blir det ju lite diskussion och samtal sen efter, eller om det är några frågor, så för jag ska inte prata mycket mer nu, men jag lovade att dela med mig en liten lathund professionellt, alltså i min förening där jag jobbar, så jobbar jag med lokal utveckling, så jag har jobbat med många utvecklingsprocesser, kanske med just nu kanske vi har 7-8 byar som jag jobbar med där vi försöker, detta här gör jag på min fritid, så jag är ordförande i bygdebolaget och i föreningen, men det är oarvoderat, eller jo, lönsamt är det inte, ja det är det ju på något sätt, men jag har ett jobb vid sidan om, men där jobbar jag med många av de här frågorna, så att vi överlappar på många sätt, men jag har valt att inte jobba i byn professionellt, utan jag engagerar mig i byn. Men när vi har jobbat i de här olika byarna så har vi då försökt göra en liten lathund. Och det är också en workshop som vi brukar ha. Och den ska vi inte ha nu. Men jag tänkte jag dela med den ändå. För den väcker lite tankar kring om man är i en mobiliseringsfas. Och en snabb lathund här. På vad som krävs. Eller utifrån vårt perspektiv för att bygga en hållbar rörelse och ett team. Och först är en krok. Det handlar egentligen om hur får man folk engagerade. Vad är det för en angelägenhet? Som skolan till exempel. Det är en viktig krok. Konstgräsplan på fotbollen, ja det är också en krok. Men det är väldigt engagerat för de som kanske tränar fotboll. Så ju mer angeläget det är, desto lättare är det för folk att engagera sig och kroka in i det man vill göra. Lok. Ja, ni fattar nästan modellen här nu, ja. Lok är någon som tar ansvar för att driva processen. Någon som tar täten, som säger att det här släpper inte den här processen, utan jag bjuder in till nästa möte eller jag följer upp det här och tar ansvar för det. Det behöver inte vara en person, det kan vara en förening eller det kan vara en kommun eller en tjänsteperson. Det kan vara vem som helst, det kan vara en grupp av människor också. Men det måste vara någon som säger att ja, vi är lok i den här processen, vi tar ansvar för nästa steg. Tok. Det är ju egentligen innovationen i det hela, det man vill göra nytt eller det man vill testa på nytt i den miljön. Eller det som man provade på 80-talet som inte funkar då, det kanske funkar nu för det är nya människor, andra förutsättningar, andra huspriser, vad vet jag liksom. Men man ska omfamna token liksom och den knasiga idéerna. För man måste kanske göra saker på ett nytt sätt. Då måste man ha med in i den här rörelsen också. Klok. Det handlar ju om att ska man göra någonting, oavsett vad det är, så måste man få en kompetens in kring vad det är. Ska man göra en solcellspark eller dra fiber eller äga fastigheter eller driva bolag. Det är viktigt att man har folk som har koll på läget. På något sätt handlar alla de här sakerna om att bygga förtroende för en process. Så att det är en process som folk kan lita på och vill engagera sig i med pengar eller tid eller vad det nu kan vara. Och då måste man också ha på benen att kunna svara på de här frågorna liksom, kring hur funkar de avskrivningar på hus? Hur funkar det med banken? Hur kan vi lösa de här amorteringarna och så vidare? Och man kan ha olika roller i ett team. För jag, någon som frågar, hur hinner du med allting? Ja, men jag hinner inte med mycket. Det vet ju alla som är ordförande att man gör minst i en förening. Liksom. Man bara står och pratar så här. Och sen så har man små utvecklingsgrupper som jobbar med olika saker. Liksom. Bok, det är såklart pengarna, bokföringen. Ha koll på ekonomin. På något sätt så är det ändå där allting landar till slut. Hur sköter man där? Eller att ha protokoll och att man följer alla de här administrativa grejerna. Och det. Och sen en korv. Jag har inte hittat en korv som rimmar på de här andra grejerna. Men det är ju framförallt att se till att ha roligt. Man kan inte bara jobba med vad det nu kan vara, sociala frågor eller det är så många saker som är tuffa och hårda och bygglov och finansiering och banker och annat. Man måste också ha lite roligt, ha kul och socialt. Och det måste man också ta sig tid till och få med in. Så att jag tänker att jag avslutar med den. Jag är gärna öppen för frågor, men jag vet inte hur ni vill moderera det här nu. Där finns många fler historier som ni märker. Men jag ska ändå stoppa här nu och så kan jag kanske bidra med något mer. Men jag hoppas att det kan ha varit ett litet inspel i var ni är just nu. Mm?
Detta var min sista bild. Kan jag ta den också? Förlåt. Förlåt, för trodde ni att ni blev snitt? Detta är när vi skulle göra... Förlåt, för jag älskar den här bilden. Så den vill jag. Detta är när vi skulle göra t-shirts. När vi skulle köpa stationen skulle vi sälja t-shirts. Det vet ju alla som har spelat i ett rockband att det är ju en jättedålig affär liksom. Man ger bara bort de här t-shirtsen till brudar. Det gör man inte, men när man spelar i rockband gör man kanske det. Skulle vi göra en slogan på Facebook? Vad ska vara vår slogan liksom på, till rösten nu när vi ska göra alla de här grejerna? Så hade vi, och problemet är ju en liten by, att man, det är svårt att välja liksom, för då blir man alltid ovän med någon. Så att vi gjorde en t-shirt, alla de här förslagen vi fick in, gjorde vi en t-shirt med alla förslagen. Och så gjorde vi en sån fin t-shirt här. Och den är rätt så fina då, Röstånga, natur och livskvalitet, och här är alla välkomna. Och Nevermind Svalöv där liksom, och Nobody puts Röstånga in a corner är min favorit där nere liksom. Och det jag gillar med denna här egentligen, det är ju att... för att det som händer i Röstånga, jag måste ändå säga, det händer på många olika ställen. Bara jag har varit här idag så har jag fått med mig en massa olika inspiration. Och jag har haft förmånen att åka runt och träffa folk överallt. Det händer så himla, himla mycket bra grejer. Det är inte unikt i Röstånga detta. Det vi har varit duktiga på, det är att berätta den här historien på ett sätt så att folk, man kan dela med sig av den och man kan inspireras och åka runt och träffa andra liksom. Så vi har varit duktiga på det här med storytelling och berätta den här berättelsen. Men det som är fint med storytelling, det är ju inte bara att jag får komma till Långed och berätta den här historien, för det är ju jättefint. Men det bästa är ju att den också jobbar in i byn. För 20 år sedan så var vår historia att skolan lägger ner, husen står tomma, avfolkning och ja. Och det var det vi berättade för varandra, det var det vi berättade för våra grannar och för våra arbetskollegor och familj. Och om man berättar den för mycket så blir den också självuppfyllande, för ingen vill liksom investera eller flytta till en bygd där det är det man pratar om. Men skolan ska snart. Kan ni inte flytta hit? Vi behöver barn på skolan. Det är en dålig säljgrej liksom. Nu är historien istället att stå husen tomma, så försöker vi mobilisera kring det. Vi har vårt eget öl liksom, restaurangen äger vi tillsammans. Då blir det en annan historia som man delar, och då vill folk också vara en del av den. Då blir den också självuppfyllande på något sätt. Så den måste ändå vara innehåll i den, och den tar tid att bygga. Men den är väldigt kraftfull när den är, och det är framförallt det som är fint, att man blir stolt över sin bygd istället. Och jag är glad att jag har fått dela den historien här nu. Så, nu, det var det sista. Nu kopplar vi av micken.